Den här videon är inte riktad specifikt till barn under 13 år. Om du undrar vad det betyder så läs beskrivningen under videon. Tack för att du tittar! Hej kompisar! Det är dags att shoppa! Jag har väntat med att spela in den här videon för jag ville se om det kom något mer sista veckan. Det här är ju sista veckan med Camp Western, så att jag tänker att jag ska köpa allt jag vill ha för poletter och allt som jag vill ha ifrån de här andra butikerna, för jag antar att de kommer att försvinna. Polettbutiken är jag ganska säker på att den kommer att försvinna, men de här andra Camp Westerns butik, alltså det borde ju, den borde ju inte vara kvar i efterhand liksom. Så att jag ska köpa allt jag vill ha och jag har rensat min väska. Titta! Allt mitt guld och mina poletter och de här sakerna är kvar. Jag tänker jag får flytta på dem om jag behöver platsen. Jag har ingen aning om hur jag ska lösa plats i min garderob. Hästsakerna kan jag ju sätta på en häst och slänga ut i hagen. Liksom. Alltså det där är så hemskt, men ni vet hur det går till. Kläderna däremot är jag inte riktigt säker på hur jag ska lösa än, men det löser sig. Jag ska köpa allt som jag tycker är fint och det jag vill ha och liksom så här. Och jag har ju inte, alltså jag har ju liksom inte gått igenom allting så noga. Jag har ju tittat på sakerna, men jag har liksom inte så här planerat outfits för grejen och så, utan det tänker jag, det ska jag göra nu. Inte göra outfits, men jag ska välja ut vad jag vill ha. Och jag har köpt två saker i den här butiken. Och det är, nu ska vi se, den här väskan som är, det är en kompass och en kikare. Och så jag tänker att det där kan ju vara flugspray nu då. Ni som såg videon när jag packade inför vårt senaste ridläger, den finns på min kanal, den är inte jättelångt bak. jag fick ju ta till vissa andra grejer att använda som flugmedel. Men nu tänker jag, nu har vi liksom en spray och jag tänker att det kan vara spray mot allt möjligt. Så den har jag köpt och sen så har jag ju köpt den här hackan som är här. Och så har jag köpt, det här är inte ens jag köpt, det har Olivia köpt när hon valde hästar åt mig. Så att lite av grejerna har jag ju köpt. Men absolut inte allt som jag vill ha än så länge. Jag är lite osäker på om jag har poletter så det räcker, men jag hoppas det. För jag har använt 120 poletter här och sen tror jag att jag har köpt en sadelväska för poletter. Eller det kan ha varit för Starquest, som jag vet inte. Men jag har liksom så här, jag har inte riktigt gjort allt varje dag. Till exempel när det har varit ett får eller en ko som har legat väldigt långt bort och det är vargar mellan mig och Mary som man ska lämna djuren till, då har jag inte tagit de djuren för att jag har inte orkat det. Så att man har ju fått poletter från så mycket saker, men jag har helt ärligt varit lite lat. Så att nu får jag ju skylla mig själv om jag inte har råd med allt, men jag har några dagar till på mig för att det är lördag när jag spelar in den här. Jag hoppas att videon kommer komma upp på lördagen. Men det känns lite oskigt ute så att vi får se lite och jag, ja, vi får se. Men de här tänker jag att jag väntar med, det är den här med blommor. Vallningskit står det, men alltså det ser ut som blommor. Och så är det den här, utbrytarens kit. Allt en riktig utbrytare kan önska sig i mötet med vildmarkens faror. Kistan är dekorerad med detaljer i fuskläder. Och den här känner jag väl att det är väl inte direkt något måste. Och det är en sån sak som jag kommer byta in till om jag har poletter så att det räcker över liksom när jag har tagit allt annat. För jag har inte orkat räkna ut själv hur många poletter man behöver, utan jag har liksom läst det som andra har skrivit att man behöver och det har varit jätteolika siffror. Så att vi får se. Men jag tänker att vi tar här i, jag kommer inte att byta in saker i den där butiken som är där borta, men vi kan gå och titta i den. Nu klev vi bajs också, vad trevligt. det här är ju från gamla strandfestivalen. Den här butiken har ju stått på Fort Pinta strand innan. Och här har jag bytt in det jag vill ha redan. Alltså ni ser det som, ja. Och sen är det grejer som jag känner att nej, det här kommer jag inte använda. Jag har ingen användning för det här. Så att det har jag liksom inte bytt in till. Men här kommer ju inte. Och samma sak här, det här är ju äldre saker liksom. Det här är inte nytt för Camp Western. Det enda jag är lite osäker på, alltså det är den här klänningen. Men det är som vanligt, alltså jag känner liksom,
jag vet inte när jag skulle använda den. Det är lite samma med hatten och stövlarna, nej, sandalerna. Nu när vi faktiskt har tår så är jag lite sugen på de här. Men det är som vanligt, ni vet vad jag brukar säga. Jag vet inte när jag ska använda det här. Men sen så känner jag att, tänk om jag ångrar mig och vill ha dem sen. Det som är här nere, det har ju funnits, det har åkt några varv nu liksom. Till och från Jorvik känns det som. Alltså det har kommit och så har det försvunnit och jag har ändå inte köpt det. Så att jag känner att om jag inte har köpt det nu så kommer jag nog inte sakna det när det försvinner den här gången. Och heller också, de här glasögonen är ju för sig lite fina. Alltså det här är så farligt att gå och börja titta på saker. Jag tror att jag vill tänka lite på om jag vill ha det här. Det är i så fall de sandalerna, i och för sig shortsen också. Alltså det här är, varför gick jag hit och tittade? Jag var så säker på att jag inte ville ha något mer härifrån. Och så står jag här ändå. De här kanske. Nej, vad ska jag med dem till? Jag kommer inte använda dem. Nej. Men jag måste tänka lite på, det som är aktuellt är i så fall de här sandalerna, den här klänningen, den här hatten. Nej, glasögonen tror jag faktiskt inte att jag skulle köpa. De här skymningskortbyxorna och de här sandalerna. Det är det jag måste fundera lite på. Jag tänker att jag ger det lite tid och sen på tisdag kväll, när det är så här dagen innan Camp Western försvinner. För jag vet inte, alltså, jag vet inte om de försvinner. Alltså de har ju ingenting med Camp Western att göra egentligen. De här har ju med Camp Western att göra. Men de, på tisdag kväll, då ska vi se om jag... Ni kommer att få veta senare helt enkelt. Men jag känner att det var inga grejer som var nya för i år, så att det är inget som är jättespännande kanske. Nu ska vi se. Vi skulle ju faktiskt hoppa och inte babbla om allt annat. Jag är lite osäker på om jag kommer behöva åka och tömma det här. Men vi får se. Vi börjar uppifrån och ner. Och så har jag fel sida, hallå? Nu, den här hackan är ju ett sånt husdjur man kan köpa där borta. Jag vet inte om jag kommer ihåg att säga det, men den är köpt där. Alltså det här är ju fint. Älskar de nya västernsalarna. Alltså alla västerngrejer som har kommit har jag tyckt varit så fina, helt ärligt. Jag tänkte liksom så här, jag bara, aha, mer västernsaker. Och så tänkte jag, men jag kanske vill ha någonting i alla fall. Typ någon t-shirt eller så här. Men allt har varit så, så fint. Och det har inte varit det att jag tyckte att det som har kommit tidigare har varit fult. Det är bara att jag har känt så här att det har varit väldigt likt det som har kommit innan det liksom. Alltså det har varit, det känns som att sakerna har varit väldigt lika. Alltså den här var ju fin. Allt det här är ju fint. Ja, här är paletterna jag har att jobba med. Vi får som sagt se om de räcker. Sadelväskor däremot. Alltså jag känner att jag har en typ en full sida med sadelväskor. Och jag använder typ tre. Sen är det vissa som tillhör så här sätt och så som jag inte vill göra mig av med. Och jag har rensat. Men jag behöver rensa i min garderob igen eftersom vi inte har fått mer utrymme. För grejen att det jag har nu, det är ju sånt som jag egentligen vill ha kvar. Jag vill inte slänga eller sälja sånt som är från uppdrag och liknande. Utan jag har sålt sånt som går att köpa igen. Så vi får se om jag behöver en andra rensning. Men vi börjar med hästsakerna här. Och då är det de här. Nu insåg jag precis att det är faktiskt inte ens dagsljus. Det är... så. Det är kanske roligare att titta på sakerna i dagsljus än i skymningsljus. De här tycker jag är jättefina. De känner jag att de kan använda till något annat än just det här sättet som de tillhör. Så där, jag vill se. Så de kommer jag byta in till. Och sen schabraket vill jag nog faktiskt också ha. Fint. Men det tar vi också. Och sadeln med. Alltså just mina västernsaker. Där behöver jag rensa. Så det måste jag göra någon dag också. Repgrimman är ju väldigt fin också. Så den tar vi med. De här också. Alltså det är lite. Jag skulle vilja ha högre boots. Men det är samma sak med ridstövlarna. De vill jag också ska bli högre. Men jag tycker de är väldigt fina. Så de tar vi. De här däremot. Jag vet inte riktigt vad jag skulle ha dem till. Oj, vi har ett delat ögonblick också nu med Quick. Vi får ta det sen, vi har inte tid nu. Alltså, de är fina. Men jag känner lite att... jag tror inte att jag kommer använda dem.
Och det här är en fras ni kommer få höra så många gånger i den här videon. Jag är jätteledsen, ni som stör er på sånt. Men jag kommer att säga det så många gånger. Jag tror att de här hade varit mer intressanta för min del om det hade varit lite av den här touchen på dem. Alltså att det var typ något litet spets. Eller alltså någonting. För att nu känns det som att alltså, de är fina, absolut. Men de är inte tillräckligt speciella för att jag ska känna att det blir ett köp här. Eller det är inte ens ett köp, det blir ett utbyte mot mina poletter som jag har kämpat för. Okej, det var väldigt lätt att samla poletter, men de här handskarna, alltså just handskar, kan vi gå lite närmare kanske? Oj, det där var inte meningen. Vi kan ju ta vårt ögonblick här. Just handskar är en sån sak som jag känner att jag lägger dem liksom lite på hög. För jag tänker att, åh men de här är fina och de vill jag ha. Och sen så blir det så mycket. Men de här är ju väldigt fina. Så vi tar dem också. Gick du upp i level nu? Okej, okay, du får så gå upp i level så vi är färdiga med allt ljud. Så, kan jag få fortsätta koppa nu? Tack! Nu har ni den där rakt i ansiktet. Det kanske inte är så kul att den... Kan vi... Jag tror inte jag kan vrida någonstans så att man inte ser den tyvärr. Ni får tänka bort den där stora gula grejen mitt i. Okej. Okay. Så det jag har köpt än så länge är det som ligger här. Och alltså den här... Jag tycker den är så fin. Det är så konstigt egentligen. För att det är så mycket här som egentligen inte är min stil. Men jag känner att sen vi fick nya karaktärer så har jag liksom fått som en ny start i outfit-skapandet. Den här ska vi ta. Den tar vi. Och så hatten. Alltså den är väldigt, väldigt gullig. Och jag älskar detaljen med den här lilla... Jag vet inte vad det heter. Ni får jättegärna skriva vad det heter om ni vet. Det som är under hakan liksom. Alltså den... Jag tänkte säga halsring, det heter det absolut inte, tror jag inte. Men snörena som går ner. Men alltså, den är ju väldigt gullig. Och den passar ju upp till det sättet att vi tar den också. Alltså jag kommer få sådana problem med vad jag ska lägga alltihopa. Sen har vi ett till set med hästsaker. Och de här är väldigt fina. Jag tycker väldigt mycket om den gröna färgen. Och samma sak med schabraket, så de kommer jag ta. Och sen schabraket. Och... Sadeln är jättefina detaljer på. Alltså det är väldigt så här. Det är inte så mycket, men det är ändå... Jag vet inte, jag gillar detaljerna. Men det är just det här västernsaken. Jag är så dålig på att göra västernoutfit. Och det är inte outfit. Så det är inte för att jag tycker att... Alltså inte tycker att det är lika fint som så här för engelska linjen. Utan det är bara så... Jag känner mig, jag vet inte. Det känns som att jag leker cowboy typ. Det känns som att det blir så töntigt när jag gör det. Och sen ser jag hur andra sätter upp jättefina västerna outfits. Så jag bara, wow, så vill jag också ha. Och sen så försöker jag sätta ihop något eget. Och så, ja. Just det här är jag... jo, jag vet inte. Jag vill titta på det andra först och främst. Samma sak med de här. De här vet jag inte riktigt om de är så pass speciella att jag känner att det är värt... De är inte så dyra. Men jag får också tänka på att jag har begränsat med utrymme i min garderob. Tror det eller ej, med tanke på hur jag shoppar loss. Så vi återkommer till det där. Jag känner att det här som är här, det tittar jag på när jag vet hur mycket poletter jag har kvar. De här, alltså jag har alltid kallat det här för chaps. Jag tror att det heter det. Jag har haft såna själv också. Alltså i verkligheten. Och jag har faktiskt väntat på att det ska komma fler som ser liksom lite så här, ja men vardagsaktiga ut. Jag tycker de här är jättefina, så de tar vi. Handskarna är jättefina med en jättefin detalj på. Men det är just handskar har jag väldigt mycket av. Och jag känner att det får, om jag bestämmer mig för att ta det här så tar jag handskarna också. Den gröna Lisa Peterson-tröjan, den tycker jag är väldigt fin. Alltså, allt är fint. Så den vill jag ha lite så här, det känns som vardagssaker man har i stallet. Vill jag ha en keps med till min tröja? Ja. Här ser ni, det var den här jag hade varit och bytt in, men det var för att jag ville ha, jag tror det var när uppdraget med de hemliga husdjuren, eller vad man ska kalla dem, de här man skulle hitta och ta med grejer till. Jag tror att det var vecka 3 det uppdraget kom.
Jag tror att det var då jag sprang och bytte in till en sadelväska för att kunna ha med mig mina husdjur. Så den har jag redan, den är i min garderob. De här tycker jag är jättefina. Väldigt simpla. Det känns som att de funkar till det mesta liksom. Så att de kommer jag att ta. Och schabraket också. Sen är det här, alltså ett svart set, eller set, men alltså en svart västensadel och ett svart träns, tänkte säga, en bosal. Men jag älskar den här lilla detaljen som är på, jag vet inte, alltså det är som en nit typ, alltså en sån här popnit, men den ser typ lite ut som en stjärna också, ish, fast det inte riktigt är en stjärna, alltså det är typ en fyrkant. Men den vill jag ha, jag vet inte om jag ska byta ut några av mina andra västensadlar, för att det är som sagt det där, alltså jag och western outfits, det går inte alltid ihop. Jag får det inte att se snyggt ut tycker jag. Men jag tror att jag ska försöka, jag får träna helt enkelt. De här kan ju, alltså de här passar ju till en sån outfit. Så de tar vi också. En sån outfit, jag menar liksom en så här typ vardagsoutfit. Vill jag ha den här i svart också när jag tog den i grönt? Men det vill jag nog faktiskt. Tycker den är fin. Hur mycket paletter har jag kvar? Alltså än så länge är det ganska lugnt. Kan jag inte... Nej, de fick inte plats på samma. Kepsen... Jag vet inte. Det är också en sån här grej. Jag känner att jag återkommer till den. De här benlindorna... De är jättefina. Man ser ju inte detaljen på så här långt håll. Det är liksom svårt att... Hallå? Kan jag få ha kameran så? Så. Jag tycker att detaljen längst upp på dem är jättefin. Så de kommer jag att ta... Och sen tar jag nog schabraket också faktiskt. Alltså jag tycker att... Jo, men det kan jag se mig själv göra outfits med. Däremot det här. Alltså jag använder väldigt sällan träns och sadlar som har en annan färg än svart och brun. Alltså någon nyans av brun eller ja, men svart. Så jag känner att... Jag tror inte att jag vill lägga poletter på det här. Samma sak med de här... bootsen, för det är också lite samma sak där, och hatten, de är jättefina, men jag utgår ju från mig själv och vad jag känner att jag kommer använda om jag köper det, så att just de här grejerna tror jag att jag låter bli att köpa just nu. Och sen får vi se, det är också så här tisdag kväll när jag inser att, åh nej, Camp Western försvinner imorgon, jag måste köpa dem. Då kanske jag loggar in och köper dem ändå, men just nu känner jag inget jättestort behov. Däremot, alltså den här, älskar den. Jag tycker den är så fin. Den känner jag att jag kommer att använda om jag tar den. Så den blir det. Och de här byxorna. Jag ska ju vara ärlig och erkänna att jag rider ju mest runt i mina... Nu har jag inte dem i väskan för att de... jag fick lägga dem i garderoben för att få plats. Jag rider ju mest runt i mina beige vinterbyxor. Som, alltså de byxorna jag typ alltid använder. De finns vid Djurvikstallet att köpa. Men jag tänker det är lite som en western outfit, så att jag ska försöka använda mer. Så de här tror jag att jag vill ha ändå. Och så nu är det liksom grejerna som jag känner för. De är kvar. Vissa av grejerna syns ju fortfarande, men människogrejerna nu, kläderna, de försvinner ju om man har bytt in. Så det som är kvar här nu, det får jag vänta och se lite mer. Alltså nu... Är det lite fullt här? Här har vi inte plats att shoppa. Så jag får rida och tömma det här, så kommer jag tillbaka alldeles strax. Så, nu har jag tömt. någorlunda i alla fall. Jag har lika mycket som när jag började innan jag köpte saker. Eller bytte in saker. Så nu åker vi tillbaka till ranchen. Jag vet faktiskt inte varför jag inte bytte hemstall till ranchen. I början av Camp Western. Det hade kanske varit det smarta valet. Men jag lät bli det. Jag har ju fortfarande inte gjort min hemstallsvideo där jag ska välja ett hemstall. Men jag kommer att göra det. Jag har bara inte valt vilket hemstall jag vill ha än. Det är därför jag inte har bytt än så länge. Jag funderar på om jag ska ta de här två ändå. Alltså jag har ju 850 poletter kvar, så jag har absolut poletter så att det räcker. Men frågan är ju vad... Alltså jag tycker det är kul att samla på husdjur, så jag tar dem också.
Jag har ju köpt liksom så här, alltså när det har kommit magiska hästar och de har haft husdjur som man kan köpa samtidigt, har jag ju köpt husdjuren. Så varför inte ta de här liksom? Men nu ger vi oss på butiken där man kan köpa saker för shillings och för starcoins. Shillings har jag inte jättemycket av, men det kanske räcker till något. Jag har köpt linnet här, ni ser, alltså det jag har på mig har jag ju köpt. Eller det har Olivia köpt, hon har valt det. Men jag har köpt lite saker här. De här tycker jag är jättegulliga, men nu ser man ju tyvärr inte det. Men jag tänker att ni kanske kan se det här i den här lilla bilden som är i butiken. Det är små körsbär på längst upp och de tycker jag är jättegulliga. Så att, hallå? Jag fick inte köpa dem. Så, jag kunde inte klicka liksom. Sadelväskan, där känner jag lite som det jag sa innan. Alltså jag har så många och har jag en svart sadel då tar jag liksom första bästa svarta sadelväska till som jag tycker matchar någorlunda med nyansen på sadeln, då står jag inte och letar upp så här. Handskarna, nej, jag har inte plats för fler handskar. Jag måste rensa där också, men det är det att det tar sån tid. De här är väldigt gulliga. Och allting är så dyrt i den här butiken, insåg jag precis. Jag har inte tänkt på det innan. Men de vill jag ha. Man ser kanske lite dåligt här. Alltså de är rödrutiga. De tar vi. Och sen det sättet som är här, det är ju det som min häst har på sig förutom bosalen. Så den kanske jag ska köpa också. För det tränsel som jag har hör ju inte till. Men jag vill ha den också tror jag. De här, nej, jag tror inte. Vadå söta fransar? Det är väl inga fransar på de här? Jag tror jag hade tyckt bättre om dem ifall det faktiskt var lite fransar på. Alltså här nere, jag tänker som när man klipper av ett par jeans, ni vet. Och det blir liksom lite så här fransigt längst ner. Jag sitter och visar med handen nu, precis som att ni skulle förstå. Sadelväskan, nej. Den kommer inte bli använd. Däremot de här. Alltså, kan vi... Så, om jag... Ni ser att det är en liten detalj på de här benlindorna. Det är likadant på de här, fast de är blå istället. Så de tar vi. Inte för att detaljen var... Jag tycker de var kulliga. Och schabraket vill jag ha till också. Saden och den här på salen. Alltså, det är just det här... Jag kommer att behöva rensa mina västernsaker. Men jag tänker att jag vill nog byta ut lite mot... Det som är nytt nu, för väldigt mycket av det jag har är liksom ganska gammalt. De har ju uppdaterat modellen på västernsalarna. Och jag tror att ganska många av dem jag har sparat är liksom lite utdaterade kanske. De här tycker jag är fina. Och jag vet inte var jag ska lägga dem för att det är så fullt i min garderob. Det här är ju anledningen till att det blir fullt också. Alltså det är ju jag som är här och bara, jag ska köpa allt jag tycker är fint. Jag bryr mig inte om jag inte har plats. Alltså jag är ju en hoarder. Det är ett problem. De här däremot, alltså... Jag vet inte. Alltså jag hade tyckt bättre om dem. För jag gillar ju den här modellen av jeans bättre. Alltså jag vill antingen ha den här. Som är liksom... Ja men... smal nere vid benen. Så att man kan se de fina detaljerna på bootsen. Om man nu har boots. Eller så vill jag ha liksom chaps. Men de här som är liksom utsvängda jeans, fransar och mockabyxor. Nej men alltså är det här rätt beskrivning ens? Alltså jag antar att hela det sättet heter fransar och mocka. Men det är inga fransar och mocka på det här. Men de här känner jag att de kommer liksom bli en sån här grej som blir liggande i garderoben utan att jag använder dem. Så att de väljer jag inte byta in till. Samma sak med handskarna. Jag har så många handskar. Och jag använder typ 3 par kanske. Den här däremot, alltså den är så fin. Jag är så glad att de har börjat lägga in lite nya, alltså att vi får lite nya modeller, alltså lite nytänk med kläderna. Jag tycker det är jätteroligt. Och jag vet att jag ibland kan låta väldigt sarkastisk, det är inte meningen, utan jag tycker genuint att de är jättefina. Så den ska vi ha. Sadelväskan ska vi inte ha. De här, alltså jag älskar alla benlindorna som har kommit. De tar vi. Och sen så vill jag ha det till. Och alltså det här är så fint.
Men jag tar den också. Hästsakerna kan jag ju som sagt sätta på en häst och släppa ut hästen i hagen. Alltså det är så mycket detaljer. Om man tänker hur långt spelet faktiskt har kommit. Alltså detaljerna på det här västernträndset. Alltså det är ju inte ens samma modell. Men alltså de första, jag kommer ihåg när de första trendsen utan nosgrimma kom. Och så hade de så här V-finger, va? V-format var ordet jag sökte. Pannband. Och vi bara, oh my god, det har kommit västerntrends. Det har utvecklats så mycket. Fast det var ju liksom typ identiskt med de andra trendsen. Bara att det inte var någon nosgrimma på. Och att pannbandet såg lite annorlunda ut. Men vi var överlyckliga. Men alltså det är så sjukt hur mycket det har utvecklats liksom. Så det ska vi ha också. Och sen, alltså de här är ju väldigt fina. Och de passar ju ihop det här. Så att, hur köper de också? Hinner ni ens se vad det är och shoppar? De här, alltså jag gillar verkligen färgen. Men det är lite samma som med de som var där uppe. De vi tittade på, de lite ljusare. Jag hade tyckt bättre om dem om det var den här modellen som min karaktär. Men det är vad jag föredrar. Jag tycker att de är fina, jag gillar färgen. Men jag hade liksom velat kunna stoppa in dem i mina nya boots. Så att där blir det inget köp. Däremot den här. Jag vet inte när jag ska ha alla mina västernsaker som jag har shoppat. Men jag känner att det kommer komma en tid. Då jag behöver dem. Ni får påminna mig om att jag ska ha western outfits också. Så jag använder allt det nya fina som jag har köpt. Alltså detaljerna på grejerna på den här hatten liksom, så fin. Den tar vi också. Jag har inte ens tittat på hur mycket jag har shoppat för, men jag tror inte det är så mycket, helt ärligt. Jag trodde det skulle vara mer. Jag tänkte att nu gör jag slut för alla mina starcoins, alla mina poletter, och sen är jag i luspank och sitter här när det kommer nya hästar nästa gång. Jag tror att mustangerna skulle väl komma den 9:e har jag för mig. Det här var någonting Star Stable skrev ut själva på Instagram. Så att jag sitter inte här och sprider spoilers från spoilervideor, utan Star Stable skrev ut själva. Och jag är så taggad. Jag vill typ ha en av varje av dem som Star Stable har visat. Så då kan jag använda mina nya västern saker på dem. Jättebra. Jag bara försöker försvara mitt köpberoende här. Nu har jag ju faktiskt en hel del paletter kvar. Jag trodde att allt skulle gå åt. Jag vet inte, alltså jag är alltid så här. Att jag tror att allting ska gå åt. Men det här som är kvar här, det är sånt som jag vet att jag inte kommer använda. Vissa grejer kan jag känna att jag är lite så här. Ja, kanske typ så här. Och då brukar det sluta med att jag köper. Men då, nej men alltså hörni, jag har ju missat den. Men de som är kvar här nere, det jag inte har köpt här, det är sånt jag vet med 100% säkerhet att det bara skulle bli liggandes. Jag vill ju visa den här ordentligt. Den höll jag på att missa. Vad ledsen jag hade blivit om jag hade missat den. Jag vet inte om ni har sett det. Nu har jag ju en sadelväska i vägen. Det är... Ja, hicka också. Det är ett körsbär som hänger längst bak på. Eller en så här... En liten kvist. Kvist med körsbär på. Så det ska vi köpa också. Jag höll på att missa det. Vad ledsen jag hade varit om typ så här en vecka när jag skulle sätta upp en outfit med de här och ja, något annat antar jag. Och sen inser att jag hade missat det där. Nej, det andra är nog inget som... Är det någon speciell detalj på handskarna? Då kan jag kanske överväga ett köp. Nej. Alltså de är fina, men jag känner svarta handskar som svarta handskar lite. Alltså i mitt fall, för att jag använder ju typ bara några få par, som sagt. Nu är ju jag lite kluven på om jag ska ta de här eller inte. När jag ska använda dem? Ingen aning. Till vad? Ingen aning. Men jag känner att jag bara klickar nu så. Nu var det gjort. Och det här sa jag ju att jag skulle komma tillbaka till när jag visste hur mycket poletter jag har. Och jag har ju ganska mycket poletter. Har jag mycket plats? Alltså för hästsaker har jag en hel del plats. Så att vi tar det här också. Nu får ni inte ens se vad jag köper. Så ursäkta. Åh, du är trött, Quick, jag förstår det. Den tar vi. Vill jag ha de här som är lite lägre också? Alltså, jag tror att jag vill nog det. Alltså, jag kan ju inte bete mig. De här är lite kluven på. För det känns som att jag har ganska... Alltså, när jag använder boots, då vill jag ha de som är... Alltså, den modellen som jag har nu. Jag hade önskat, som sagt, att de här var ännu lite högre. Men det här får liksom, det får funka.
Så den här modellen har jag märkt, jag använder inte den jättemycket. Men jag gillar färgen på den där. Men svarta känner jag att jag redan har. Och då kan jag använda dem för att... ja. Vi tar kepsen också. Så. Alltså nu är ju frågan, nu har jag ju tagit det andra. Och jag har 500 poletter kvar. Så dyra var de. Vi tar det här också. Nu börjar jag göra. Oj, nu tog jag två. Det var inte meningen. Ja, jag kan sälja den. Ups. Jag trodde att jag köpte trendset också eftersom det flyttade sig liksom inte. Ska vi ta de här med? De passar ju till. Nu är det ju fullt här. Nu måste jag... vi säljer den. Ups. Ja, jag har ändå 300 på detta kvar. Det är lugnt liksom. Det är några dagar kvar att samla på ju. Men vi tar hatten till det också. Japp. Då var det fullt igen då. Där hade jag ju kunnat lägga ur. Men jag känner samtidigt att jag tror att jag har köpt det jag vill ha. Just sadelväskor som sagt. Alltså det kommer inte användas. För jag har så många redan. Och samma sak med handskarna. Där tar jag dem som jag redan har tror jag. Men sådär. Nu har vi fått ett ögonblick igen. Quick tar en liten tupplur. Ja, ni är så trött efter allt shoppande. Gosa med Quick och ta en bild. Sovande ponny, det är så himla söt. Väck Quick och sätt igång med den. Ska jag låta Quick vila. Jag får faktiskt väcka Quick för att vi måste gå till stallet och tömma över vår shopping. Just det. Nu insåg jag att jag hade saker här jag skulle köpa. Nej, inte den butiken. Eller var det den? Nej. Det var i den här butiken. Här. Det var ju sandalerna och det. Alltså det kostade ju Starcoins också. Hade det varit för... alltså på lätter då hade jag bara... absolut, vi tar det också. Men jag tänker att jag får ringa hem och tömma igen. Återkommer strax igen. Nu är vi här igen. Och det här kommer ju bli en sista snabb shopping här nu. För att jag vill titta på de här. Oj. Alltså jag missar den här butiken hela tiden. Jag har rensat lite. Alltså jag slängde bara ur lite grejer i garderoben. Så nu ska vi se. Alltså det här setet har jag ju. Sen kan du... jo, det kan du. Tänkte, kan inte den hästen ha det? Men det var bara... jag tror inte att jag vill ha några av de här sakerna. Men det är ju som sagt... alltså det är främst den här hatten. Och den här klänningen. Jag har verkligen ingen aning om när tillfället och jag skulle behöva de här skulle komma. Men jag känner att det kommer att komma ett sånt tillfälle. Och om jag inte köper dem här nu så kommer jag ångra mig. Nu är det säkert, de flyttar säkert den här butiken till stranden eller något sen, så att jag, ja, eller så får det stå kvar. Men jag känner att, nej men nu kör vi bara. Alltså, den klänningen och den hatten. Sandalerna var ju lite tveksam på, för det känns som att det blir så väldigt mycket att ha. Alltså jag tycker om att sätta ihop egna sets, eller alltså outfits från olika typer av set, eller delar av olika set, eller sånt som bara har sålts var och en för sig. Istället för att ha ett helt set. Sen är det ibland som jag tycker att men det här är perfekt. Jag vill inte ändra på någonting. Och då tar jag ett helt färdigt set. Men alltså just det här. Det känns som att det blir så väldigt mycket. Om man har liksom hela setet. Så de här sandalerna tror jag inte jag kommer köpa. Däremot de här byxorna. De är ju väldigt gulliga. Nu fick vi en stor peng mitt i vägen. Jag gillar detaljen, nu ser man inte det, med den här tröjan jag har på mig insåg jag precis. Och jag har ingen annan kortare tröja i väskan eller. Jag gillar detaljen med det liksom flätade vita skärpet eller bältet på. Så att de tar vi också. Och sen så vill jag faktiskt ha en annan kameravinkel först och främst. Hallå? Sådär. Vi har ju våra tår nu. Äntligen har vi tår. Så att jag köper de sandalerna och sen... vänta, det var ett annat på... eller har jag redan köpt dem kanske? Jag vet att det finns ett rosa set här också, men de sandalerna kanske jag redan har köpt. Alltså, de här ser ju snabba ut också. Vi tar dem med. De här vet jag att jag har ägt och sen har jag sålt dem. De här strandballerinaskor. Men jag vet, alltså de är lite fina ändå. Vad är det för fel på mig? Alltså inte det är fel att köpa grejer. Men jag vet ju att jag har sålt dem här just för att jag inte använder dem. Och nu sitter jag och överväger om jag ska köpa dem igen.
Men nej, oj, nu blev det oanständigt. Rakt upp under kjolen. Kjolen är också gullig, men nej, jag tror inte jag kommer använda det. Någon av kjolarna liksom. Mm. Jag ser flera saker här som jag vet att jag har köpt tidigare och sen sålt för att jag inte använder dem. Så att jag känner att jag ska inte göra om misstaget en gång till bara för att jag har möjligheten att köpa dem just nu. De här var ju inte så dyra och de kan jag köpa för shillings. Vi köper dem för shillings. Så. De här däremot, alltså jag tror, nu syns det väl inte i för sig. Alltså det som får mig att tveka på dem är att de är turkosa. Eller vad det nu är för färg. Teal, turkos, någonting. Det är liksom inte helgult. Men alltså med den här frisyren då syns ju bara det gula. Och jag gillar formen på dem. Så att de tar vi också. Jag får komma ihåg att jag ska ha det här håret om jag ska ha dem. För jag hade föredragit de helgula liksom istället för det här. Men nu tror jag faktiskt att nu är det nog färdigshoppat. Det här är sådana grejer som jag har valt att inte köpa innan. Och då känner jag att jag kommer inte att ha användning för dem om jag köper dem nu. Så nu tror jag att jag har... jag tror att jag har köpt allt jag vill köpa. Och Camp Western är ju som sagt kvar några dagar till. Så att om jag skulle ångra mig med någonting eller inse att jag har missat någonting, då är det ju inte panik liksom. Det försvinner inte imorgon utan det försvinner om några dagar, alltså på onsdag. Så att jag tror att jag har köpt det jag vill köpa just nu. Sen kanske jag inser att jag har missat något och då får jag köpa det senare. Men just nu känns det som att det är... Just det, man kan väl byta guld mot poletter, va? Jag insåg det nu. Ja, det kan man ju. Då hade det ändå varit lite lugnt om jag hade behövt mer poletter. Och jag hade haft fler dagliga att göra. Alltså jag har ju dagliga att göra så jag kan ju samla poletter några dagar till. Men sådär hörni, nu. Nu är det färdighärjat. Nu har jag shoppat det jag ska från Camp Western den här gången. Ja. Jag tycker att jag har fått mycket för mina pengar och poletter. Alltså det var inte... Jag gjorde inte av med så mycket ändå. Alltså poletter gjorde jag av med ganska mycket. Men alltså just Starcoins, jag trodde att det skulle bli mycket, mycket dyrare än vad det faktiskt blev. Så det var ganska skönt. Men ja, färdighoppat för idag. Tack så jättemycket för att du tittade på den här videon. Jag hoppas att du får en jättebra dag. Hej då!